Med hjälp av ett lägetidiagram så kan man beskriva en rörelse i detalj. Och ett lägetidiagram, det känner vi igen om det på y-axeln står S som ju betyder läge. Och på x-axeln står T som betyder tid. Ibland kallar man det också för ST-diagram som då betyder lägetidiagram. Det vi ser här, det är en vagn som rör sig horisontellt längs en bana. Och vagnens läge registreras hela tiden med rörelsesensor. Och den här rörelsesensorn, den har bestämt att allting som är vid sensorn befinner sig i läge 0. Sen översätter den här sensorn, den här rörelsen, till ett lägetidiagram som vi ser här. Den här röda linjen då representerar vagnens rörelse. Och det här diagrammet gör att vi nu kan analysera rörelsen i detalj. Till exempel kan vi se att när vagnen befann sig i det som jag nu kallar för läge nummer 1, då befann sig vagnen från det jag började mäta en sekund efter den tidpunkten jag började mäta, så befann sig vagnen 0,6 meter från sensorn. I det här diagrammet nu så kan vi också bestämma vagnens medelhastighet mellan två godtyckliga punkter. Vi kan säga att vi vill veta vagnens medelhastighet mellan punkt nummer 1 och en senare tidpunkt nummer 2. Och medelhastigheten, den ger jag nu beteckningen V, eller symbolen V, med ett litet index ME för att visa att det handlar om medelhastigheten. Den bestämde vi genom att ta förflyttningen, delta S, dividerat med tidsintervallet, delta T. Där delta S då, det var S2, läge nummer 2, minus läge nummer 1. Och delta T, det var förändringen i tid, det vill säga T2 minus T1. Och om vi tittar nu på vad vi har här, så är det här en rät linje. Och när vi bestämde lutningen för räta linjer, då tog vi delta Y genom delta X. Nu har vi istället delta S genom delta T. Men det är samma sak vi bestämmer, nämligen linjens lutning. Det vi tidigare har kallat för K-värdet. Så i ett läge tidiagram så motsvaras linjens lutning, det motsvarar vagnens medelhastighet mellan två tidpunkter. Om vi nu bestämmer då medelhastigheten mellan läge 1 och 2 där, så ser vi att i läge nummer 1 så är tidpunkten T1 en sekund. Och då befinner den sig i läge nummer 1 som är 0,6 meter. Det vill säga 0,6 meter från sensorn. Sen i läge nummer 2 så var tiden 1, 2, 3 sekunder. Och läget den hade då var 1,0 meter från sensorn. Det gör att vi nu kan bestämma medelhastigheten mellan läge 1 och 2. Och medelhastigheten, VME, den blir då återigen delta S genom delta T. Förflyttningen dividerat med tidsintervallet. Och förflyttningen, det var läge 1 minus läge 2 minus läge 1. Dividerat med T2 minus T1. Och då sätter jag in de här värdena som jag har. Som är 1,0 minus 0,6. Dividerat med 3,0 minus 1,0. Och enheten blir meter per sekund. Och beräknar vi det här så får vi en medelhastighet som är 0,2 meter per sekund. Det vill säga medelhastigheten mellan läge 1 och 2 var 0,2 meter per sekund. Om vagnen istället rör sig upp för ett lutande plan som vi ser här, så kommer ST-diagrammet att se något annorlunda ut. Men även i det här diagrammet så kan vi avläsa vart vagnen befann sig vid olika tidpunkter. Till exempel kan vi se där att efter 0,5 sekunder från att vi börjar mäta befann sig vagnen en meter ifrån sensorn. Läge nummer 1 kallar det. Och i den tidpunkten,
Det vill säga efter 2 sekunder befann sig vagnen 1,6 meter ifrån sensorn. Jag kallar det tidpunkt eller läge nummer 2. Men även nu vill jag bestämma medelhastigheten mellan de här 2 lägena. Mellan läge 1 och läge 2. Men nu är det inte en rät linje längre. Men jag utnyttjar samma idé som här borta. Nu drar jag en rät linje mellan de 2 punkterna. Eller som går igenom de 2 punkterna. Och så säger jag att medelhastigheten mellan 1 och 2. Det vill säga den punkten och den punkten. Återigen är lutningen hos den linje som går genom de punkterna. Så medelhastigheten då mellan 1 och 2 VME blir då delta S igen dividerat med delta T, förflyttningen dividerat med tidsintervallet. Och återigen S2 minus S1 dividerat på T2 minus T1. Och nu får jag läsa av vad läge 2 är, och då ser vi att det var 1,6 meter minus läge 1 som är 1 meter. Dividerat med tiden 2, T2, som är 2 sekunder. Minus T1, som är 0,5 sekunder. Och enheten blir meter per sekund. Det är för övrigt S-enheten för hastighet. Och beräknar det där så får jag en medelhastighet mellan punkt 1 och punkt 2. Som blir 0,12 meter per sekund. Däremot så är det ofta mer intressant att få reda på hastigheten i ett visst ögonblick än medelhastigheten mellan 2 tidpunkter. Då tar vi en annan tidpunkt på den här parabeln, säg där, så kallar vi det tidpunkt nummer 3 eller läge nummer 3. Så kan vi fråga oss, vilken hastighet hade vagnen i just det ögonblicket? Och en hastighet i ett visst ögonblick kallas för momentan hastighet. Där momentan betyder just ögonblicklig hastighet. Och nu vill jag veta momentan hastigheten precis när vagnen befann sig i läge 3 eller punkt nummer 3 eller vid tidpunkten nummer 3. Och återigen så är det en lutning som jag är ute efter. Men problemet nu, ja, för det första så är det bara ett V för momentan hastighet, ingen medelhastighet, alltså inget index där. Idén är att vi återigen bestämmer delta S genom delta T. Det vill säga S2 minus S1 dividerat på T2 minus T1. Men om vi vill göra det så måste vi ha 2 punkter på en linje eftersom det här motsvarar en linje. Och det här är ingen linje, det är bara en enda punkt. Men då gör vi så här. Vi tar linjalen och så letar vi efter den linje som precis tangerar den där punkten. Och med tangerar så menar man rör vid eller snuddar vid. Det vill säga den linje som precis snuddar parabeln i punkten 3 där. Den får inte skära utan bara exakt snudda. Eller tangera då som det också kallas i den punkten. Och nu är det svårt att dra exakt, men ungefär så där kanske. Och då har vi en linje vars lutning vi kan bestämma. Och den linjen tangerar kurvan i punkten nummer 3. Och då tänker vi oss att lutningen i den punkten är densamma som den här linjen. Den här linjen kallar vi nu för en tangent. Och tangentens lutning är då momentan hastigheten i precis den tidpunkten. Men då behöver vi 2 stycken punkter på den här linjen. Och nu väljer jag 2 nya punkter. Och då tar jag 2 punkter som är lätt att läsa av, till exempel där. Och så kallar jag det punkt nummer 1. Det är inte samma etta som där. Och någon annanstans på den här linjen, till exempel där, kallar jag punkt nummer 2. De där 2 punkterna hör bara ihop med linjen egentligen, inte med den här vagnen. Utan hör bara ihop med linjen. Men vi behöver de 2 för att kunna bestämma tangentens lutning. I punkt nummer 1
så är tiden 2,0 sekunder och läget S1 är 2,2 meter. I punkt nummer 2 så är tiden 1, 2, 3, 4,5 sekunder. Och läget där S2 är 0,2 meter. Och med de här värdena kan jag nu beräkna tangentens lutning som då blir S2 som var, nu ska vi se om vi hittar det, 0,2 meter minus S1 som är 2,2. Dividerat med T2 som var 4,5 minus T1 som var 2,0. Och enheten blir meter per sekund. Beräknar jag det här nu så får vi minus, eftersom täljaren blir negativ, minus 0,8 meter per sekund. Det vill säga vagnens hastighet exakt vid tidpunkten 2,3,5 sekunder är minus 0,8 meter per sekund. Då kan man fråga sig, vad betyder minustecknet där? Jo, det hör ihop med det som vi bestämmer är positiv riktning från början. Och den här rörelsesensorn, den bestämmer själv att allting som rör sig bort ifrån den rör sig i positiv riktning. Så om momentanhastigheten, som i det här fallet, blir negativ, så betyder det att vagnen vid den tidpunkten, det vill säga vid tiden 3,5 sekunder, har vänt och rör sig neråt. Vilket också verkar stämma med den här figuren. Det vill säga att vagnen förmodligen rör sig uppåt, vänder och sen rör sig neråt. Då kan vi gå tillbaka och titta på det här. Vi kan fråga oss, vad är momentanhastigheten för den här vagnen som rör sig horisontellt? Säger punkt nummer 1. Och vill vi ta reda på momentanhastigheten där, ja, då får vi dra en tangent i punkt nummer 1. Men gör vi det så ser vi att den kommer sammanfalla med den här linjens lutning. Och det gör den oavsett var vi drar en tangent, så sammanfaller det med linjens lutning som vi har från början. Och har vi samma lutning på tangenten som medelhastighetens lutning där, så kan vi se att vi har samma momentana hastighet hela tiden. Och då säger vi att vi har en konstant hastighet, som i det där fallet då är 0,2 meter per sekund. Och har vi en konstant hastighet, som i det fallet, så säger vi att då är rörelsen likformig. Och i det här fallet så ser vi att hastigheten kommer att ändras eftersom lutningen hela tiden ändras. Och ändras lutningen, så ändras tangentens lutning. Och om hastigheten hela tiden ändras, så har vi istället en accelererad rörelse. Men det kommer vi återkomma till. Det vi kommer titta mest på nu, det är likformiga rörelser.